Övergödning är obalans i sjö och hav. Övergödning kallas det när mer kväve och fosfor kommer ut i sjöar och hav än ekosystemet kan ta hand om. Det blir en obalans. Vissa alger trivs för bra och skapar algblomning, medan andra inte trivs alls och syret i vattnet försvinner. Hälften av de här utsläppen kommer från naturen, men resten beror på oss människor. Vårt jordbruk, våra avlopp, vår trafik och sjöfart. Fosfor finns till exempel i konstgödsel. Och för att minska utsläppen behöver vi vara sparsamma med konstgödsel och se till att ha så bra rening av vatten och avgaser som möjligt. Vi kan också anlägga fler våtmarker som fungerar som naturens egna reningsverk. Det här var det sista kapitlet. Vi hoppas att det här har gjort det enklare att förstå hur vårt klimat påverkas och hur du kan leva mer hållbart i vardagen.